sitter du kameran här du. Jag filmar lite grann här. Ska inte vara kul. Skoj. Jag är mig själv. Här så får vi se. Nu har jag vaknat här. Mamma sov här. Vi är i Stenungsund i alla fall. Stora spel här. Hur fint. Sånt. Läggt som vi trycker ner sådär. Ska visa dig. Där. Något annat spel och saker och sånt. Så en kudde. Något sånt där också. Lite saker och gud. Tar den. Jag har tagit den där så var jag skande. Här är en lampa som kan bli så man stänger den så blir det alldeles mörkt. Nu så är de man inte på den så. Då ser man att det inte är jag som tycker om jag stänger det. Så ser man bara att det är mörkt. Ser ni bättre att jag måste öppna där jag. Kan lampan vara på där så där. Kan vi här? Kolla på datan. Jag måste täcka det här. Men nu kommer mamma. Mamma kommer. Jag ska lämna mamma. Jag fyller upp. Idag fyller jag år. Men snart kommer mamma. Mamma! Papp. I dörren där. Bredvid ditt rum här. Kom mamma! Kom då! Kom mamma! Där är dörren. Kom då! Hoho! Kom då mamma! Kan du inte komma då? Jag har vaknat. Och jag gick i mammas rum och tittade att mamma har gått upp. Tyst, jag gömmer mig. Håll tyst.
Men det er... Men det er regnet når han skulle komme. Da vi sjunger en gang til dette. Ja, må du leve. Ja, må du leve. Ja, må du leve ut i 100 år. Ja, visst skal du leve. Ja, visst skal du leve. Ja, visst skal du leve ut i 100 år. Filmer du med? Ja, jeg er den ute for... På en uke. Hvor pigg du er. Grattis på fødelsedagen. 11-årsdagen. Grattis på 11-årsdagen. Jeg fyller 11 år. Yes. Med fyller 11 år. Nå er det morgonuppvakning. Med go og boy som man sitter som en mjuk som har litt med våre flaggor. Mm. Den svenska flaggorna. Och ett tänt ljus är det. Ja. Och blommor i en vas är det. Och mycket korvmackor är det. Ja. Och paket är det. Där är paket om man tänder lampan. Då kan du stänga av. Och en paket där. Två paket. Nu ska jag ta och äta. Så. Nam, nam, nam. Det var gott med sånt macka och sånt på allvar. Goodbye, nu stänger jag av. Jag visar filmen att du fyller år. Hej då.